Kereta seks itu dohar ekohunan. X kriwer trette, subtraeme 2x, är lika med 4x. Vi ska lösa den. Jag ska göra 0 den som är minst. Den här gången är det den negativ 2x som är minst. Så har vi adderar jag den med 2x så att det gör den till 0. Nu har vi 0 där så har vi 30 är lika med 6x. Nu adderar vi med 6. Nu är det 1x bara kvar så har vi lika med 5. Ska vi svara på de frågorna? Fråga är A. Vilken är det minsta x-termen? Det är negativ 2x. B. Vilken är n? Hur ska du få bort x-termen i det vänstra ledet? Så vi måste addera 2x till båda led. Okej. Och C. X är lika med 5. Har vi redan löst där.